känsel, ja, det är ju ett sinne som egentligen byggs upp av fyra delar. Först har vi förstås ja, beröring och sen tryck. Tryck mot huden, eller hur? Och sen har vi vibration, eller hur? Och allra sist är man kanske inte tänker på temperatur. Ja, de där fyra sakerna läggs ihop till begreppet känsel. Du har nytta av det jämt, eller hur? Ta till exempel en situation där du bränner dig. Kroppen reagerar blixtsnabbt. Va? Utan att ens hjärnan har varit med. Du rycker undan handen från spisen och vad som händer, det vet du säkert. Du har nervtrådar här under fingertopparna och de har en koppling direkt i ryggmärgen som hjälper handen att bara fup, flyga undan. En reflex helt enkelt. Men utan känsel, sorry, ingen reflex. Kung Fu. Now. Did you just whack me with a carrot? Oh, ninja mice. Ow, ow, ow. Off me, you little varmints.